1, 2, kör. Felare, det gör häst nummer 5, Rönningsholms Dino. Blir också galopp för 10 Helga Viking. Ledningen 2, Elvis Tabak. 8, Guli Birk andra. Sen följer nummer 4, Trönefaxen, som snett på utsidan har 11 Lome Annar. Och nästa häst är nummer 10, Jordi Strimma. I den första kurvan 2, Elvis Tabak. 8, Guli Birk hakar på i ryggen. Sen är det längden ner till på innerspåret där då 4, Trönefaxen, utvändigt 11 Lome Annar. Första 5. Hästarna når till 500 meter på 32 och 2. Då är det ett fram som tredje, Lome Annar, nummer 11. Där finns sedan så galopperar invändigt nummer 4, Trönefaxen. Då är det istället fram där 9, Jordi Strimma som fjärde. Gått gåendes på väg fram mot ledaren 11, Lome Annar. Ledare är 2, Elvis Tabak. Med i den ryggen. Diskvalificerad nummer 4, Trönefaxen med Jan-Olof Åberg. Finns 8, Guli Birk. Sen följer 9, Jordi Strimma. Och hur strax hästarna framme vid första varvet, 1 kilometer, 1000 meter, 31,5 är tempot. För nummer 2, Elvis Tabak, som utvändigt har 11 Lome Annar. Vi hittar längre ner som femte efter en mycket stor lucka, nummer 6, Lill Rickard. Snett utvändigt den, eller i rygg på den nu, nummer 5, Rönningsholms Dino. Sen följer 10, Helga Viking. Men det är hästar som är bak i kön det. Fram i så strider 2, Elvis Tabak, tillsammans med på utsidan där 11 Lome Annar. Sen är det nu i andra spår 8, Guli Birk. Sen följer nummer 9, Jordi Strimma, nu på innerspår. På sista bort till långsidan, det är 600 meter kvar till mål. I andra spår nummer 11 Lome Annar, invändigt om den 2, Elvis Tabak. Sida vid sida är de, med hänger också då 8, Guli Birk som tredje häst. I draget på de båda i ledningen 8, Guli Birk. Ledningen på innen nummer 2, Elvis Tabak. Snett på utsidan 11, Lome Annar. Det är fortfarande de två som är sida vid sida. Möjligen är det så att innerspåret har lite fördel nu i svängen, men utvändigt finns 11, Lome Annar, och det är ju storfavoriten i loppet det. Skuggar den, det gör nu nummer 8, Guli Birk, i andra spår. Så galopperar invändigt Elvis Tabak. Då är det nummer 11, Lome Annar, som har läget under kontroll. Försöker komma lite närmare, det gör nummer 8, Guli Birk, men det klarar man inte, utan det är Ulf Olsson och häst nummer 11, Lome Annar. Hästen är tränad av Öystein Tjomsland, och man kommer att vinna det här loppet mycket enkelt.